Det är rätt bra. Så tänker jag att vi så kroppen mot mig så att våra fötter liksom går så, ja. Känner du dig redo? Ja. Bra, bra. Och då hälsar jag Anton Eriksson välkommen till intervjuposition. Hur är läget? Ja, det är fint. Hur är det själv? Jo, men det är bra. Det är bra. Det är snart match. Jajamän. Ja, det var ett tag sedan sist vi spelade och det gjorde vi hemma här i BG Hockey Center. Vad minns du från den matchen, förutom att du gjorde ditt första mål i IK-tröjan? Vår första period tyckte jag var slarvig. Sen tyckte jag vi jobbade oss in i matchen ju längre det led. Så att det känns som att vi har kommit en bit sedan vi mötte dem senast. Mm. Och ditt mål då? Det var väl skönt att få det ur vägen för tiden på säsongen? Ja, jag hade faktiskt ingen aning om att det gick in. Jag kunde lika gärna gått till skyddsnätet ovanför, så jag hade ingen aning. Ja, okay. Nej, som jag minns rätt, du fick pucken snyggt i slottet och fick tänka tid att skjuta. Ja, jag blundade och tog i. Ja. Så att det var väl en liten myra som Dahlström checkade fast. Mm. Okay. Cool. Ja, men det var bra. Det var skönt att få den i vägen, så att säga. Försäsongen i stort, du har fått stå över en match på grund av en liten sårskada, hörde jag. I övrigt, hur tycker du att det har varit? Ja, två matcher tror jag att det blir. Två och tre matcher, ja. Ja, precis. Nej, men som du sa, jag var borta i nästan två veckor ungefär. Mm. Det var lite irriterande så, men jag tar steg varenda dag, känns det som. Få träna med skitbra spelare varje dag, så att det är bara utvecklande för mig. Mm, det känns som att er online har fått ganska bra stäm ganska direkt. Jo, det tycker jag. Vi har gjort lite sämre matcher och sen vissa senast framförallt. Och den innan mot Växjö som jag spelade tyckte jag också var riktigt bra, så att det går i rätt riktning. Mm, och på tal om riktning, nästa match i riktningen är Malmö imorgon. När tittaren ser det så är det snart. Vad kan vi förvänta oss för match här ute? Jag tror att det kommer bli en jäkligt fysisk match, så som jag har förstått det. Och sen brukar det bli så sista matcherna innan serien drar igång. Mm. Så att det är kul eller viktigt framförallt att få känna på lite kött och så inför nästa vecka. Fysisk match, passar det dig bra eller inte bra? Jag tycker om det. Ja, jag har förstått det. Hur tar du dig an en träningsmatch kontra en riktig seriematch i ditt sätt att spela? Egentligen ganska samma tycker jag. Det är såklart allt betyder lite mer när det börjar gälla poäng och så. Men jag försöker i alla fall att ha mindsetet och spela ungefär likadant. Men sen blir det inte liknande situationer i och med att det är inga poäng man spelar för, utan alla spelar för att sätta sitt spel och sådär. Så att... En försäsong brukar ju vara så att man fokuserar på kondition och styrka i början, sen blir det is, då är det spelet som ska sättas, ens egna prestation. Och nu i slutet på försäsongen, kollar man någonting på hur motståndaren ställer upp och hur de spelar? Jo, men lite så. Framförallt tror jag att det handlar om att sätta in lite rutiner för att vad som komma skall liksom, och sättet att tänka så. Och nästa vecka så sa Norgren att det bara är full uppladdning inför seriepremiär. Hur ska det bli att spela seriepremiär drygt en och en halv vecka? Det blir skitkul. Alltså, de här försäsongsmatcherna är ju en transportsträcka. Lite så. Man har gjort det i några år och det är inte alltid de roligaste matcherna att spela. Så att det ska bli skitkul att dra igång. Ja, det är bra. Kul. Och tippar du matcher innan? Sådär. Vill du tippa matchen innan här mot Malmö? Jag tror att vi vinner med 4-2. 4-2. Gör du något mål? Nej, en tackling kan jag bjuda på. Bra, tack Anton. Jag kan ta mikrofonen till dig. Just det. Bra, lycka till. Tack.